Vi glider förbi Jonathan Kasche här på planchébordet. Han har ju fyra minuter kvar ungefär, men han får ju som sagt presentera den när han är redo här. Jonathan Kasche är i full fart. Ser du hans klocka där borta? Ja, 11 minuter sa jag. Ja. Det är fyra minuter. Om fyra minuter bör då Jonathan vara klar med sin... Väldigt, väldigt fin ut. Den här rådjuren har han virat in i zucchini. Och timjan som han sen har sotat. Väldigt fräck och fin uppläggning. Om man lite brutalt uttrycker att vilträtt brukar vara lite mörkare och lite tyngre uppläggningen, medan Jonathans nu känns väldigt fräck och fin. Medan Jonathan nu kämpar på där i sitt kök, så har vi väl då snart en ny trangerare på bord 1.